Hej! Välkomna till en ny vlogg. Det här är alltså renoveringsvlogg. Jag sitter här nu, det är typ 2 månader efter vi fick nycklarna. Men jag insåg att jag filmade verkligen ingenting. Vi var så sjukt exalterade sen att vi glömde filma. Liksom när vi hämtade nycklarna och typ förklaring eller vad som var på väg att hända. Så att egentligen det som kommer hända är bara att hoppa rakt in i att jag skrapar bort lite tapet. Först nu här kommer jag att klippa in en liten video på hur det såg ut. Och jag pratar ingenting över den, men det är egentligen så jag bara går igenom och visar hur det såg ut här när vi köpte det. Så det är först hallen och så tror jag det kommer kapphall, badrummet och sen tror jag kanske köket kommer med 50-talsluckorna och allting. Och vardagsrum och sen sovrummet. Så nu sitter jag här i det som är mer eller mindre färdigt. Vi köpte alltså den här lägenheten i slutet på januari, tror jag det var. Typ sådär runt mellan 20 och 30 januari. Jag skrev på papperna. Det gick väldigt fort. Vi visste typ inte att vi skulle kunna köpa någonting, men sen så vi var på typ 5 visningar på en vecka typ, eller på 4 dagar kanske. Hittade den här, sjukt renoveringsobjekt, men vi kände ändå att det här är vårt. Det här kan bli vårt absoluta drömhem, och så känner jag fortfarande. Jag satt här igår kväll och sa det här är typ min drömlägenhet. Trivs väldigt bra. Så vi skrev på papperna den 25-ish januari. Och sen så fick vi nycklarna första veckan på sportlovet, så typ den 27 februari. Så att sen hade vi en månad på oss innan vi behövde flytta ut från vår lägenhet på Söder. Jag var här typ mer eller mindre varje dag och gjorde grejer. Jag har gjort så sjukt mycket, men det känns otroligt bra, och det är en speciell känsla när man har gjort det själv. Det känns så, jag vet hur mycket slit som har gått in i den här lägenheten, och det gör det bara ännu bättre. Så att jag tänker bara att vi hoppar rakt in i dagen vi fick nycklarna, den 27 februari. Och jag som skrapar. Så häng med! Det är typ 15 lager tapet. Vi har den här. Sen är det någon grå. Sen är det något här. Sen ska vi se vilken är det sen. Den här är också en annan. Sen kommer den. Och sen kommer den. Paus. Hur går det för oss? Det går bra. Det går bra. Klockan är 6:30. 6:30. Vi har gjort massa saker. Eller vi har tagit bort massa saker. Så att så här ser köket ut nu. Allt kakel är borta. Fläkten är borta. Taklampa. Ja, så det är mycket som har försvunnit. Alla lister är borttagna. Luke har tagit bort dem. Kämpat. 68. Stolen kommer inte passa. Jag tror inte det. Om det här är den som jag har, eller? Nej. Det är inte. Luke har precis köpt ett skrivbord. Som är nytt.
Eller inte nytt, Aha, men... Så nu kollar vi så att stolen får plats i hålet. Nej, den kommer inte ha plats för fötterna är för breda. Man får hitta en lite nättare stol bara. Det kommer att pushas in till hela stolen. Nej, men man vill inte att de ska slå i. Nej, det är också sant. Där. Men det kanske inte behöver vara en med hjul. Nej. För det är det som gör den ganska bred, tror jag. För att den ska vara stabil. Ja. Och den här lampan kommer i lägenheten. Här, pappa. Slutet av dag 1. Det är kaos. Men vi är glada. Det är det. Ja, så här ska det bli diskmaskin. Så här ligger diskbänken. Här har vi börjat ta ner tapet. Ja, hallen är som det ska. Hejsan! Nu är det dag 2 av renovering av nya lägenheten. Jag är på väg. Det här huset här uppe är vårt lägenhetshus. Igår var vi fick ganska mycket gjort. Eller mycket ogjort snarare. Vi tog bort typ allt i köket, eller på att säga. Men kakel, bänkskivan, luckor. För allt det ska målas. Vi ska höja bänkskivan också. Vi började riva lite tapet. Insåg att vi typ inte skulle gjort det. Men för det sitter nog typ 7 lager tapet som är omöjligt att ta bort. Så vi ska inte ta bort allt, utan vi ska bara ta bort lite grann och sen, eller det vi har börjat på typ, och sen så får vi bara tänka om och sätta beige tapet istället för beige färg. Men jag tror det kommer funka. Vad mer ska vi göra idag? Ska nog typ börja slipa lite och spackla lite i skarvarna på tapeten så vi kan måla. För vi ska måla över tapeten i sovrummet ändå. Vi ska försöka. Vad mer blir det idag? Det blir nog allt möjligt, men det blir nog en del i köket. Så vi ska åka och handla lite virke. Luke är hemma och jobbar idag, så det är jag och pappa och farfar. Sen kommer ett gäng kompisar också i eftermiddag. Typ vid 4 kanske. Så det blir nog en lång dag. Alltså jag är så trött. Man fick ändå lite, ska jag se, lite sår från igår. Från borttagningen av tapeten. Man råkar hugga sig lite i fingret. Men det går bra. Det blir kul. Vi är taggade. Eller jag är taggad. Jag hoppas att farfar och pappa också är taggade. Men jag tror det. Så nu kör vi. Jag tror att de är här redan. Nej men titta. Där kommer pappa. Tjenixen! Är du redo? Vi har kommit tillbaka. Vi har handlat som bara den. Här ska vi se allt det här. Måla färg, spackel, takfärg, väggfärg och färg till i köksluckorna. Så det har vi handlat. Diskmaskin. Handlad. Den ska alltså in här. Och sen har vi också handlat de här. För det ska typ byggas liksom här runt då. För att vi ska höja upp diskbänken så diskmaskinen får plats. Här är mina byxor. Alltså. Perfekt. Så jag är redo att jobba. Jag ska slipa den här väggen. Ja, vi har tagit bort en del tapet, men alla såna här lösa pappersbitar måste bort. Så. Det ska jag göra nu. Vi höjt bänkskivan. Eller vi, pappa. Ja. Och nu är den där går, du måste... Nu har vi fått förstärkning.
Dammig? Ja. Men de Ja. Ja. Nu tackar vi för dagen. Hej då lägenheten, hej då kompisar. Vi ses snart. Hej, god förmiddag. Ny dag idag, dag 3. Det är alltså så mycket damm. Otroligt. Så vi kämpade på bra igår. Så att mycket av det här i vardagsrummet är typ nästan klart. Så det är typ mest taket hela vägen. Alltså längst upp. Ja, det där har jag fixat till lite grann igår. Ja, så vi har liksom slipat, vad heter det? De skarvarna på tapeten. För det blir alltså ny tapet på det här. Så det var lite damage control av vad vi gjorde första dagen. När vi insåg att det kommer inte gå. Så det ska spacklas. Förhoppningsvis hinner vi det idag. Så att det är liksom också längst ner. Måste ta bort allt som sitter löst. Men det är liksom sådana sjuka lager damm. Men det blir nog bra. Och det har kommit hela vägen in hit. Ja. Vi får se på Lugs fina nya skrivbord. Den här stod här. Den ska vi bära ner till källan så att inte den blir förstörd. Och nu ser man, det blir morgonsol här inne. Så här är utsikten från baksidan. Ganska nice faktiskt. För att få morgonsolen. Klockan är typ 10. Så det är väl inte morgon, men förmiddagssol så här års. Mellan träden. Och sen köket är ju progress då, så det är gjort. Så diskbänken är alltså höjd här. Så vi har höjt den typ 4,5 cm. Så samma ska göras på den lilla biten och den här. De här lådorna var tydligen lite risigare än vad vi trodde. De sitter tydligen inte riktigt ihop. Så de ska skeppas till morfar som har en verkstad typ. Så han kan liksom fixa till dem lite. Typ göra nya lådor, men bara ha själva fronterna kvar. Vad mer? Ja, så målet för dagen är väl se till att höja diskbänken. Pappa kommer om något tag få färdigt det här så att det går att spackla. Och typ då samma med sovrummet egentligen. Riva bort tapeten längst ner bara här. Slipa skarvarna. Får vi se, jag har ju massa tid idag. Så här gott om tid har jag inte haft någon dag. Så att det vill bara göra så mycket som möjligt. Kanske också slipa lite, typ tvätta garderoberna. För jag har ju köpt färg så att vi kan måla i garderoberna. Ska se, de ser ut så här. Så här. Så att det är ju okej. Men man vill kanske typ ändå måla. För att få det så fräscht som möjligt. Och så ytan på dem också då egentligen. Och så samma på alla garderoberna här. Jag tror mamma ska komma och hjälpa till att ställa badrummet idag ordentligt. Så det är en del spackel och slipning idag tror jag det blir mest. Så det blir toppen. Jag låter er hänga med. Går det, Oskar? Ja. Ja. Flytta hit. Okej, nu ska det målas. Skafferiet ska målas och vi har varit och köpt grundfärg som jag nu har hällt upp i den här och ska börja rolla.
Färgen är på. Det är ett antal efter en halvtimme. Lite färg. Margarita. Och tryffelmajo. Var det seriemördare eller? Det är lite läskigt. Jag tror det nästa jag har den här. Hallå! Nu är det lördag. Visst är det lördag? Ja. Det har gått 6 dagar, det är 6:e dagen. Jag filmade inte så mycket. Eller lite grann filmade vi igår, men vi har inte snackat så mycket. Det händer mycket. Vi har skrapat tapeten i hallen. Jävlar på vissa. Ja, det ni precis har sett var nog från igår kväll när Luke filmade mig hysteriskt försöka skrapa bort den sista på väggen innan vi skulle gå hem. Det är typ en timme. Ja, jag ska bara ta det här, det tog typ en timme. Jag ska bara. Men hallen blir färdig idag, vi ska nog göra, eller färdigskrapat. Och så spacklar vi lite kanske. Jag målade lite garderober igår kväll. Vi stannade till typ 10:30 igår, så vi är lite trötta idag. Men vår spis kommer idag. Det är Om typ 2 timmar. diskbänken är klar. Diskbänken är färdig, så vi har vatten i köket igen. Pappa har kört till mormor och morfar för att lämna alla kökslådor. För att de är trasiga. Så morfar ska hjälpa till att göra nya. Och så ska mormor komma idag, så att det är typ 3 timmar bort. Så pappa har kört dit och så kommer pappa och mormor någon gång på dagen idag. Det blir spännande att se om det är någon annan som är här. Woho! Det skulle kunna vara att farfar och mamma redan är här. Här är vår port. Han på träden, jättevackra de där. De är faktiskt väldigt fina när de är i solljuset. Och här är vår balkong. Den är så ful, men den ska renoveras. Föreningen ska renovera dem typ vecka 16. Så att det är typ 1,5 månad. Så i mitten av april. Vi tar med er in. Nu kör vi. Okej, så här är färgprovet jag köpte igår. För luckorna. Så jag ska provmåla lite. Den var kanske lite ljus, eller? Men den torkar ju mig när det blir Ja. Går det bra för er? Det går jättebra. Men, jo men det är Vår spis och ugn har kommit. Så nu har vi en. Den är rostfri. Från Smeg. Så det kommer bli skitnice. Nu är det mer färgprovning på gång. Det gula. För hallen. Aj då. Du kunde inte vänta tills det torkade. Nej, det var inte den som var blöt, det är rollen som var blöt för jag tvättade den. Remoulad. Det behövs ju 2 lager för att se det där. Men kanske. Här är färgproverna. Den översta tycker jag kanske är lite mörk. Men den här blev faktiskt ganska bra kanske. Men kanske någon mitt emellan dem. Ja, jag vet inte om jag visade badrummet. Det blev klart häromdagen. Så här. Så vi har köpt ett nytt badrumsskåp. Och vi har städat. Vi ska fortfarande målas den här och lite så. Men i stora drag. Klart. Och en lampa. Men ändå något. Och jag har målat, tvättat hela det här. Inte underskåpen. Och inte den här sidan. Vad gör du? Försöker dra ut den här. Jag har fått alla så den sista. Sitter som väldigt. Farfar har tagit över garderobsmålningen. De blir fräscha och fina. Så nu tackar vi för oss, eller hur? För dagen? Nej. Nej. Det ska vara. Nu har du blivit mig igår. Jag ska bara. Kom igen. Jag kommer.
Ja. Gå. Jo, det rör sig. I can call it. Men jag får prova. Här, filma så provar jag. Okay, but if you do get it, it's because I've warmed it up for you. Yes. Jo, nej, fuck. Kom igen, ja. Jag har det. Shit, vad lång. Plugg. Boom! Och med det tackar vi för dagen. So I look harmless, right? Like, it was quick at that time. Nu åker vi. Du har mellofest. Det här gillade jag faktiskt. Tjena! Idag är det måndag. Jag har varit i skolan lite så nu är ju alltså sportlovet slut. Och nu är vi här, klockan är typ 2. Och jag ska köra igång. Jag har beställt lite mat. Så nu håller jag på och skär bort tapeten längst dörren. Så det ska bli längs dörren, längs garderoberna och den dörren. Måste skäras bort så vi kan måla på. Så att jag sätter det på en liten timelapse. Maten är här, så jag ska äta lite en burgare. Nu håller jag på att slipa garderoberna. Man ser att en är matt och en är blank. Det är så dammigt.